Isabelle Delobel Olivier Schönfelter. Den franske sångaren Johnny Hallyday som framförde Diego av Michel Berger. Det här paret kan man säga har tagit över tradition. Jag tänker på paret Cuchiné från Frankrike. Jag tänker på Wendell Pesera, Marina Nessina. Moniot Lavanchy till exempel. Och nu är det de här. Mycket fina traditioner i Frankrike. Både isdans och herrar måste vi säga också. Ja. Och damer för bara några år sedan var ju Surya Bonaly, den svarta pärlan. Men outstanding. Ja, men just nu är det lite tunt. Har varit ett par år när det gäller i damklassen. På damsidan i Frankrike, ja. Och inte lika starka på parsidan. Nej. Så det är isdans och herrar närmare där. Frankrike i alla fall. I dessa mästerskap har dominerat, tagit två guld. Guldmedaljörerna brukar ju få göra en encore som publiken får ut om en gång till.
Här kommer de. Emma har två frågor. Är det EM varje år? Ja. Och så en fråga till dig. Varför fick inte SM-guldmedaljösen Victoria Helgesson åka EM? Förbundet tittar på en helhet här, liksom hur det har sett ut under hösten och så. Så SM är inte den avgörande uttagningen till ett EM, va? Som så många andra länder. Till exempel Finland. Jag menar, vi har Kira Korpi blev trea. Hon skulle egentligen inte varit här i så fall, för hon blev bara fyra på finska mästerskapen. Så man ser lite på andra resultat och kunskaper.